Filip Stiller Borrowicz talar ut om missen i direktsändningen i Nyhetsmorgon. Förra veckan kunde vi se en ny programledare i Nyhetsmorgon. Det var nämligen nyhetsankaret Filip Stiller Borrowicz som hoppade in extra som programledare. Nu berättar han i en intervju med Hänt om missen under programmet. I Nyhetsmorgon har vi nyligen kunnat se en ny programledare i rutan, nämligen Filip Stiller Borrowicz, 41, som gjorde sin premiär som programledare i förra veckans sändning tillsammans med vännen och TV4-kollegan Sofia Gite, 41. Filip är sedan tidigare ett bekant ansikte på kanalen som syns i flera olika sammanhang, både som nyhetsuppläsare under nyhetssändningarna på TV4 men även i programmet Efter fem som sänds på eftermiddagarna. Filip Stiller Borrowicz känslor efter premiären. Under förra veckan var det dags för Filip att ta sig an den nya rollen. I en intervju tillsammans med Hänt berättar han om känslorna efter premiären. Jag tycker det har gått bra, det har varit jättekul och mycket att göra, säger Filip. Skiljer det sig mycket från dina andra roller på kanalen? Det skiljer sig så tillvida att det är mycket mer att förbereda i förväg. När man kör Nyhetsmorgon så är det kanske 10-15 ämnen som man ska läsa på om innan, så man måste göra mycket mer dagen innan, säger Filip. Hur var det att få göra första programmet tillsammans med Sofia? Det som var kanon, hon är så bra på att hålla en i handen så att säga, från det att man sätter igång till det att man kör själva sändningen, så jag fick jättebra hjälp av henne, säger Filip. Han fortsätter och tillägger. Det som är så bra med Sofia är att hon verkligen är superorganiserad, kanonbra på att strukturera sitt arbete, och jag kunde ta många tips från henne som hjälpte en hel del, säger han. Är det något speciellt tips du tar med dig? Hon har ett bra sätt att se till att man inte glömmer bort. Det är ju många ämnen i Nyhetsmorgon så man måste ju hela tiden pricka av. Hon har ett system att man skriver ut hela körschemat och sen grönmarkerar man det man klarat av, säger Filip. Filip berättar om missen i direktsändning. Förra veckan var Filip programledare under 3 dagar tillsammans med Sofia Gite. Denna vecka hoppar Filip in som programledare i 2 morgonprogram tillsammans med Rania Emohyn Olsson, 47. Under premiären som programledare i Nyhetsmorgon har Filip klarat sig galant men förhänt berättar han om missen som han hoppas att tittarna inte märkte under direktsändningen. Det svåraste var idag när vi hade matlagning i programmet, vi fick tacos och jag är inte så himla van vid att äta just tacos, hör och häpna. Jag tog alldeles för mycket fyllning, så jag kunde liksom inte rulla ihop tunnbrödet ordentligt så allting bara föll ihop. Och jag insåg det alldeles för sent, säger Filip. Allting bara ramlade ut och jag tog en tugga, sen fick jag bara inse att jag inte kunde äta detta på något rimligt sätt i TV, så jag fick gå på efterrätten istället, säger han. Något som kollegan Sofia noterade och ifrågasatte genom att fråga jaha du går på efterrätten istället berättar Filip. Han hoppas däremot att det inte störde någon av tittarna av programmet.